Idag har vi testat att klättra på klätterväggen. Ja. Jag tror Emil tyckte det var väldigt roligt. Ja, det är kul. Ja. Ja. Fullt ös medvetslös. Vad fick du för tips? Då kunde vi hoppa händerna. Oh, vad det heter. Inte smör. Nej, smör, då blir det svårare att klättra. Smörja. Ja, mjöl. Ja, precis. Ja, mjöl. Det är som mjöl. Det ser ut som mjöl. Ja. Var det lätt eller svårt? Kul. Det var kul. Ja, kul. Ja. Ja. Du är ju riktigt stark. Du visar starkt efter kameran. Ja, precis. Andreas har ingen chans. Nej. Vi har ju kört igång ganska nyligen faktiskt. Ja. Så det här är ju den tredje träffen. Ja. Men vi träffades ju faktiskt under Start Your Impossible Camp som var här. Och då hängde vi lite grann så vi fick lära känna varandra. Mm. Men det var innan det var bestämt att det skulle vara vi som hängde. Ja. Men sen så förra gången då var vi på badhuset. För han älskar ju att bada, simma. Mm. Och där kan han ju röra sig väldigt fritt. Och det var ju där han fick visa mig också hur stark han är. För klätterväggen då på badhuset så kan han ju hänga. Och när då Andreas även hängde på hans rygg och du drar upp dig ändå. Ja. Det var då att tankarna började vandra att vi skulle faktiskt hit och kika. Du gillar utmaningar. Ja. Vill du komma tillbaka hit? Ja. Ja. Då ska vi dra på en sele. Ja. Så att du kan få klättra ännu högre. Och så hissar vi upp det. Och så går vi därifrån. Högst upp. Nej. Nu ska vi inte vara sån. Det är kul att ta med dig på såna här grejer. Ja. Första träffen vi gjorde, då var vi ju hemma hos Emil. Så jag fick se hans coola rum. Och sen andra träffen då var ju på badhuset. Så det här är ju den tredje träffen som vi har gjort. Som vi har hunnit med. Och vi hoppas ju på att kunna köra nästan en gång i veckan. Eftersom Emil tycker att det är roligt. Ja. Nu så var det ju sportlov förra veckan. Och då hade du ju massa andra aktiviteter som du var iväg på. Ja. Då var du på badhuset själv. Med din kompis, va? Ja, med butler. Och så drog ni till Åre och åkte skidor. Det är väldigt roligt faktiskt. Mm. Väldigt givande. Speciellt när man ger en utmaning. Och man ser hur Emil bara tar den med klackspark och visar vart skåpet ska stå i stort sett. Och inga konstigheter. Det är kul att det här finns. Ja. Det är otroligt givande både för mig och jag hoppas att det är hälften så givande för Emil, för då är jag nöjd. Det blir kul som assistent att få med. Nu gör vi väldigt mycket annars, men det är kul att få lite nya tankar som du kan få testa på. Nästa gång blir det boxning. Ja, det blir roligt att spela med.